السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأهلا وسهلا إلى أن نكون في سيرة دبي ستوديرا بروفيتنس بيوغرافي عليه الصلاة والسلام. Den vakreste människan och då också den vakreste biografin som ska vara en inspiration och en källa till kunskap för oss då profeten alaihi salatu wassalam är vår förebild så som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنًا att ni har sannoliken i Allahs sändebud ett gott, en god förebild. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger också om hans profeter generellt أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللَّهِ فَبِهُدَاهُمُ اُقْتَدِهُ att det är dessa som Allah har väglett, så sök att följa deras vägledning. Och vi talade förra lektionen om al-hijra, att man utvandrade till al-habasha då man sökte flykt från den förföljelse och förtryck som man fick utstå i Mekka på grund av sin tro. Men det var inte alla som kunde utvandra till Habasha, utan vissa av muslimerna var kvar i Mekka. Och de fick fortsätta lida denna förföljelse av politisterna, av al-mushrikin i Mekka. Och författaren till boken, Ibn Kathir, säger sen kapitlet bojkotten av Quraysh till Bani Hashim och Bani al-Muttalib. Ni vet ju att det arabiska samhället är väldigt klanstyrt. De är delade i qabail. Och de här qabail är olika inflytelserika. Man har Quraysh och man har olika familjer och så vidare. Och de har väldigt mycket att säga till dem. Som vi kommer att höra inshallah ta'ala. Så kuffar, de försökte ju förtrycka muslimerna genom att bruka våld. Och till och med dödade vissa muslimer. Som de dödade Sumayya radiyallahu anha, första martyren i islam. De dödade andra. Och de förtryckte folk, torterade folk för att de skulle börja dyrka statyer och lämna tron på Allah. Och sen nämnde vi också att från deras argument, de hade ju inget argument att komma. De kunde inte stå emot de starka argument som islam har, den tydliga sanning islam har kommit med. Så då började de istället att göra narr av muslimerna. De började skoja och skämta och säga vad är det här och vad är eran Gud och kolla vilka som följer dig, Mohammed, det är bara svaga människor och så vidare. Det som på arabiska kallas för istihza, att man gjorde narr av profeten Mohammed a.s. Man gjorde narr av sahaba radiyallahu anhum. Och man använde också den här skrämselpropagandan, den här falska propagandan mot islam och muslimer. Där man kommer med påhopp och man säger då, som idag man kallar för smutskastningskampanjer. Man säger att Mohammed är majnun, han är galen. Man kallar honom för mudemdem, den som klandras istället för Mohammed. Man vill skoja om honom och hans namn. Man säger att han är kahin, han är en siare, att han är sha'ir, han är en poet, han är en kaddab, han är en lugnare och så vidare. Och de visste att alla de här sakerna inte var sanna. De kände honom så som de kände sina egna barn. Så de hade ingen anledning att förneka honom. Och det här har Allah också nämnt i Koranen. Att de förnekade inte. De förnekade inte, men de trotsar. Alltså de vägrar bara underkasta sig. Allah al-musta'an. Så vad hände då? De tog till nya medel. Vilket var den här bojkotten. Där man då skulle frysa ut muslimerna. Och inte bara muslimerna, utan hela stammar. Bani Hashim och Bani al-Muttalib. Och då säger Ibn Kathir att när Hamza, profetens farbror, alaihi salatu wassalam, blev muslim. Och många andra, wa fasha al-islam. Och islam spred sig. Och Quraysh såg detta, så blev de väldigt arga. Och de kom då överens om att frysa ut och bojkotta Bani Hashim och Bani al-Muttalib. Och alla yubayi'uhum, att de inte skulle få ingå några avtal. Wala yunakihuhum, och de skulle inte få gifta sig med någon utanför deras släkt. Wala yukallimuhum, och inte heller skulle någon prata med dem. Wala yujalisuhum, och inte heller skulle någon
får sitta med dem. Tills de överlämnar Muhammad alaihi salatu wassalam. För han var ju under deras skydd. Han var ju från deras familj. Och Abu Talib skyddade ju honom. Så, och ni vet ju, det fanns en kultur hos araberna där man kunde ingå i någons skydd. Taib, eller ijara. Att om någon kommer, en främling, och han är lite rädd i staden, och jag säger det är lugnt, du är under mitt beskydd. Och jag säger det här till alla, då får ingen röra den här personen. Vem det än är, även om han skulle komma från fiender, han är under mitt beskydd. Okej, mitt ansvar. Och det var ingenting som araberna gjorde, att de dödade en sån person. Så här de ville få Abu Talib att ge upp profeten Muhammad Ali. Säga, vi kommer inte skydda honom längre. Ta honom och avbryt den här bojkotten. Okej? Så vad gjorde de också? De skrev en sahifa. De skrev som ett dokument i detta. Att alla ska bojkotta profeten Muhammad Ali, muslimerna och Bani Hashim och Bani Abdul Muttalib. Och de skrev ett dokument som de satte fast i taket på Kaaba. Alltså inne i Kaaba satte de fast det. I taket på Kaaba. Och det sägs att han som skrev det här dokumentet var Mansur ibn Ikrima. Eller An-Nadr ibn al-Harith. Och profeten alaihi salatu wasalam gjorde dua mot den här personen. Fashullat yadahu. Så han blev handikappad i handen. Yani Allah, yani gjorde hans hand handikappad. Den handen som han skrev det här vidriga dokumentet med. Och det här är från en mu'ajizat, yani mirakel. På att profetens dua alaihi salatu wasalam är besvarad. Nah. Så vad hände? Banu Hashim och Banu Muttalib, de här två stammarna som inkluderades i bojkotten, satte sig på muslimernas sida. Yani, vare sig de var muslimer eller icke-muslimer, så var de alla överens förutom Abu Lahab. Qatalahullah, som han säger här. La'nahullah, må Allah förbanna honom. Han var med den andra sidan. Han svek sin familj, sin släkt, sin stam. Och yani anslöt sig då till kuffar. Och han fortsatte så här till yani den tog slut. I 3 år så var han med kuffar på deras sida. Och sen fanns det en man från Quraysh som tyckte att det har gått för långt. Eller flera. Det väcktes en rörelse, eller folk började säga emot att det här är inte schysst, de här är vårat folk, de här är liksom släkt till oss på sätt och vis, vi kan inte göra så här. Och det sägs att bojkotten gick så långt, man sålde inte mat till muslimerna, man gjorde ingenting till muslimerna, att barnen, man kunde höra barnen i Mekka, yani muslimernas barn, gråta av hunger på kvällarna. Man kunde se boskapen dö av hunger. Och det sägs att de åt blad. De hade ingenting att äta, de åt yani torra blad för att mätta hungern. Subhanallah. Så vissa av kuffar, de fick medlidande, medkänsla. Men det här går inte, de här är vårat folk. I slutändan, även om de har en annan religion, man kan inte göra så här. Och från dem var Hisham ibn Amr ibn Rabia ibn al-Harith. Och så nämnde han då. Han gick till Mut'im ibn Adi. Och vissa stora respekterade personer från Quraysh. Och Mut'im ibn Adi, han var en högt uppsatt man från Quraysh. Han var väldigt modig. Han stod för sina ord. Han var en man av, vad kan man säga, karaktär, akhlaq. Även fast han var kafir. Och de gick då till honom för att få honom att påverka Quraysh att upphäva den här bojkotten. Så han sa självklart. Och gick till Quraysh, talade dem och övertalade då dem om att bryta och häva den här bojkotten mot muslimerna. Och då när man gjorde det och gick till profeten alaihi salatu wassalam, så berättade han för dem att Allah subhanahu wa ta'ala skickat termiter på det här avtalet som hängde i taket på Kaaba. Och att de ätit upp hela avtalet förutom där det stod Allahs namn. Yani det stod Allahs namn på avtalet, det åt de inte upp. Och när de väl gick och kollade på avtalet för att bryta sönder, alltså riva det, så fann de att det var uppätet. Än ingenting var kvar förutom texten där det stod Allahs namn i avtalet. Och det är också ett mirakel, eller hur? Att Allah subhanahu wa ta'ala skickade de här små soldaterna för att upphäva den här pakten. Ja. Och det blev då en sulh, en fredspakt mellan de här stammarna och Quraysh, trots att Abu Jahl
och andra stora kuffar från Quraysh motsatte sig. De ville fortsätta frysa ut muslimerna tills de skulle dö. Allah al-Musta'an. Och han säger sen att den här nyheten av att man gjort en fredspakt med muslimerna nådde till muslimerna som utvandrat i Habasha. Men den nådde dem fel. Den var lite kryddad, den här nyheten, med att Quraysh accepterat islam. För de hörde dem en fredspakt och tänkte khalas, eller de fick höra. Eller det sägs att kanske Quraysh var de som ändrade på uppgifterna. Så att de då fick höra att Quraysh accepterat islam. Så många av dem begav sig då tillbaka till Mekka. Och fann att saker och ting inte alls ändrats. Det var lika svårt att vara muslim som det var när de utvandrade till Habasha. Så många av dem var då kvar i Mekka. De gick inte tillbaka till Habasha. Vissa var ju Habasha och vissa åkte till Mekka. Och de som då kom till Mekka stannade där tills muslimerna utvandrade till El-Medina. Förutom fyra personer. Den första hette Sakran ibn Amr som var gift med Sauda bint Zam'a. Den kvinnan som profeten al-Islam senare gifte sig med. Den här mannen dog i Mekka. Han kom då tillbaka från Habasha och dog i Mekka innan hijra. Och också en man som heter Salama ibn Hisham och Ayash ibn Abi Rabi'a. De فَإِنَّهُمَا اِحْتُسِبَا مُسْتَضَعَفِينَ. De hölls kvar, yani mot sin vilja. De hade inte den här fysiska kraften och skydd i sin omgivning att kunna ta sig fria därifrån. وَإِلَّا عَبْدُ اللَّهِ ibn مَخْرَمَا ibn عَبْدِ الْعُزَّ فَإِنَّهُ حُبِسَ. Den här mannen blev också tillfångatagen av folket i Mekka. Och när det var Yom Bedr så flydde han från en mushrikin till muslimerna. Men han smet sig fri, för de var ju ute i slag, och flydde då till muslimerna. Ja. Och som jag sa, vissa av muslimerna var kvar i Habasha, som Ja'far ibn Abi Talib, som då kommer senare när man på riktigt erövrar Mekka. År 8 hijri så kommer han då tillbaka från el-Habasha, eller år 7 hijri. Ja. Sen säger författaren och profeten alaihi salatu wassalam begav sig sen till Taif. Och Taif är en stad som ligger utanför Mekka. En väldigt vacker stad som ligger i bergsområdet. I utkanten av Mekka. Det kanske är typ 60-70 kilometer dit. Så profeten alaihi salatu wassalam begav sig dit för att kalla folket till islam. Och han säger Ibn Kathir att när man då bröt den här bojkotten så dog samtidigt Khadija radiyallahu anha och Abu Talib. Och de dog med ett sånt kort mellanrum på 3 dagar. Så förstedde al-bala ala rasul alayhi salatu wassalam. Så prövningarna och motgångarna till profeten alayhi salatu wassalam intensifierades. De blev ännu allvarligare. Och det här året det kallas för Amul Huzn. Yani för profeten alayhi salatu wassalam. Sorgens år. Khadija radiyallahu anha var den kvinnan han älskade mest av alla. Finns ikhtilaf, var det Aisha eller var det Khadija? Men alla kulihal, yani hon var hans livs kärlek. Inget snack om saken. Han ärade henne till och med efter att hon dött. Och hon har många förträffligheter, som vi sa. Hon sägs vara den första kvinnan, som den första personen som blev muslim. Och definitivt den första kvinnan som blev muslim. Den kvinnan som till och med Jibril kommer och säger att Allah, han säger till profeten al-Islam att belligh, yani förmedla min salam till Khadija och förmedla Allah salam till Khadija. Det här är någonting som ingen annan kvinna har fått, en sådan förträfflighet. Och han fick ju också alla sina barn förutom ett barn med Khadija radiyallahu anha. Så hon var en väldigt stor kvinna som stöttade honom hela tiden, hela livet. Så stöttade hon honom och stod bakom honom alaihi salatu wassalam. Och här brukar man säga att han fick med Khadija den här trösten och stödet i sitt hem. I sin närhet, i sin tillflyktsplats. Och han fick med Abu Talib skydd och stöd i det offentliga. Eller hur? Abu Talib bodde inte med honom. Men Abu Talib var där vid hans sida offentligt, utåt sett i Mekka. Och hindrade folk från att då ge sig på och skada profeten Muhammed a.s. Så här kan man säga att hans både inre och yttre skyddsnät försvann.
på loppet av 3 dagar. Alltså det gick väldigt snabbt. Så vad hände nu? Stod han där helt själv. Mannen som skyddat honom från förföljelse, från att dödas, försvann. Kvinnan som stod vid hans sida försvann radiyallahu anha. Och det finns en hadith också där profeten alaihissalatu wassalam säger: "Ma zalat Quraysh ka'ama, yani jubana, anni hatta tuwfi Abu Talib." Han sa att Quraysh var fega med mig tills det att Abu Talib dog. Yani khalas, då släppte de. Då fanns det ingenting som höll dem tillbaka i att till och med försöka döda honom alaihissalatu wassalam. Så vad hände för någonting när han fick mycket motstånd? Så begav han sig ut till Taif för att hitta nya hjälpare, hitta nya allierade och kalla till islam. Och här finns också en viktig lärdom, och det är att när man kallar till islam så begränsar man begränsar sig inte till en plats eller ett folk, utan man försöker alltid sprida Allahs budskap till allt och alla. Eller hur? Funkar det inte på en plats, du går till en annan plats. Är inte folket mottagliga, leta efter ett annat folk. Och säg inte det är kört. Alhamdulillah, det finns många människor på jorden och det finns många platser på jorden. Så man sprider Allahs budskap. Och Allahu alam, vem som kommer att besvara ens kall. Så han begav sig då till Taif för att hitta dessa nya allierade och kalla dem till islam. Och få folk som skulle skydda honom istället för Abu Talib. Eller folk som skulle stå vid hans sida och skydda honom. Så han kallade dem till Allah subhanahu wa ta'ala. Men ingen besvarade hans kall. Utan istället möttes han med stenkastning. Man kastade stenar på honom. Man skickade sufaha wal awlad. Yani de låga, sämsta i samhället. Och sa till dem, kasta sten på den här personen. Han hade med sig också en annan person. Jag tror det var Zayd ibn Haritha. Och det sägs att när de kastade sten på profeten alaihissalatu wassalam, så ställde han sig bakom honom och skyddade honom. Genom han gjorde, yani tog stenarna åt profeten alaihissalatu wassalam. Subhanallah, så sahaba var. Samma sak i Uhud. Där man sköt pilar, de ställde sig runt honom och tog pilarna åt profeten alaihissalatu wassalam. Och men subhanallah, stenar träffade honom och han blödde från fötterna. Och fick fly från staden Taif. Allah al-musta'an. Och när han då begav sig ut från Taif, så kommer Jibril till honom. Ungefär efter 30 kilometer utanför staden. Och profeten alaihissalatu wassalam är helt förkrossad. Tänker Mekka och sen Taif. Och då kommer Jibril till honom alaihissalatu wassalam. Och han säger att jag har med mig ängeln av bergen. Och han ger dig salam, ja Muhammed. Och om du vill, säger ingen av berget, så kan jag krossa Taif mellan de här två stora bergen som omger Mekka-området. Om du vill kan jag nu krossa den här staden. Och vad tror ni då att profeten sa alaihissalatu wassalam? Sa han, ja, de förtjänar, de är kuffar, de kastar sten på mig. Var det så han sa? Jag är i sorg, jag har förlorat mina närmaste. Eller? Han sa nej. Han sa nej, låt dem vara. Det kanske kommer att komma från deras avkomma, deras ättlingar, folk som dyrkar Allah. Khalas, låt dem vara. Och subhanallah, det blev så som han trodde. Till och med under hans livstid, många av dem blev muslimer. Och efter hans livstid, hela staden blev muslimer. Och här finns det en viktig lärdom. Och det är att när det kommer till att arbeta för islam, att vara ett verktyg till Allah och sprida Allahs religion, så lägger man sina personliga angelägenheter åt sidan. Du offrar dig för Allah. Du är ett verktyg för Allah. Och det är Allah som kommer först. Ud'u ila Allah. Du kallar till Allah. Det är inte för personlig vinning. Det är inte för att få följare. Det är inte för att få pengar. Det är inte för att få likes. Utan det är bara för att sprida Allahs religion. Och då lägger du allt ditt personliga åt sidan. Som här profeten Muhammed alaihissalam, som också nämndes från Aisha, att han hämnades aldrig för sin egen skull. Aldrig någonsin hämnades han för sin egen skull, utan han förlät och han översåg. Subhanallah. Och många har svårt för den här egenskapen.
De tar saker och ting för personligt. Men det ska man inte göra. När det kommer till att göra da'wah, sprida islam, khalas. Du är förlåtande, du är överseende. Dina egna saker, du lägger dem åt sidan. För kolla här vad som hände. Mashallah, folket blev senare muslimer. Hade han sagt utplåna dem, han kanske hade rätt att göra så. Så skulle de ha dött och ingen av deras barn skulle ha blivit muslimer. Står ni? Så att det är också här lär vi oss sabr, tålamod. Att inte agera i stundens hetta. När man är impulsiv och man är arg. Utan att vara eftertänksam. Ta ett steg tillbaka. Och tänka, är det här för islams bästa? Gör jag det här för Allahs skull eller min egen skull? Är det här som kommer att gynna mig på domedagen eller inte? Så att man alltid ser saker i det stora hela perspektivet. Och det är så här stora personer beter sig. Folk som har låg intelligens, folk som har personliga mål, kanske är väldigt impulsiva, arga och hämnas och skit. Alltså, deras dawa kommer inte lyckas någonstans. Allah al-musta'an. Där finner man från islams stora imamer. De var likadana. Väldigt förlåtande, överseende, förlär sina fiender och så vidare. Till och med, vad hände sen? Vi kommer komma till det när man erövrade Mekka. Efter alla dessa år, nästan 20 år av fiendskap och krig mot islam och muslimer. Och han då kommer segerrik in i Mekka och samlar alla fiender framför Kaaba. Och han ställer dem frågan, vad tror ni att jag kommer göra med er? Och då säger de, du är en nobel person, son till en nobel person. Vi tror gott om det. Hans fiender som har krigat mot honom alla dessa år, som fick honom nu att fly till och med från sin egen stad och söka tillflykt i Taif och hitta hjälp där. Vad är det han säger till dem? Han läser den här versen från surat Yusuf. Yani la tathriba alaykum al-yawm. Yani idag är ni förlåtna. Idag är ni förlåtna. Idhabu fa antum mutlaqa. Gå ni fria. Subhanallah. Så att han hela tiden var förlåtande, överseende. Och det här ledde till vad? Att alla de här människorna blev muslimer. Subhanallah. Alayhi salatu wassalam. Och det här är ju det som gör honom till den bästa människan. Vackraste och finaste människan. Allah musta'an. Ja. Och det är en annan sak också här som är viktig att veta. Och vi kanske nämnde det förra lektionen. Just med att Abu Talib gick bort. Abu Talib var kafir. Han var på sitt folks religion. Men ändå, som Ibn Kathir säger, det är en hikma att han inte blev muslim. För hade han blivit muslim, då hade han inte längre kunnat skydda profeten Muhammad a.s. Utan han hade fortfarande respekt och skuffar för att han var kafir. Så det finns en hikma i allting. Ja, i det stora hela kanske vi inte ser helhetsbilden i saker och ting. Så till och med på dödsbädden, när han ligger där och ska dö. Och han har bredvid sig de stora männen från kuffar i Quraysh. Och profeten Al-Islam kommer till honom och säger, min farbror, bli muslim. Bli muslim, säg la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ett ord med vilket jag kommer att medla för dig inför Allah på domedagen. Ja, ni snälla, säg de här orden. Och då kollar han på kuffar och de säger till honom, ska du lämna dina förfäders religion? Ska du lämna dina förfäders religion? Och då det sista han säger är, jag väljer mina förfäders religion, och hans själ lämnar kroppen. Subhanallah. Och Abu Talib var också mannen som säger i poesi, och jag vet att Muhammeds religion är den bästa religionen. Men han vet. Men det är skammen. Skammen, vad ska folk säga? Och det sjuka är att de som satt och sa till honom, dö som kafir, de själva blev muslimer. Subhanallah. Ja, inte alla, men några av dem. Och idag, är det någon som bryr sig om att Abu Talib inte lämnade sin religion? Finns det någon skam någonstans? Eller var det skam eller tvärtom? Att han inte blev muslim. Att han var så nära. Den här människan såg alla hans mirakel. Och visste att det var sanningen, men vägrade acceptera. Subhanallah. Och det finns såna här människor. Och jag har nämnt det här förut. Att när man gör da'wah, det handlar inte bara om att folk inte vet sanningen. Det handlar inte bara om att folk inte vill tro. Vissa vet sanningen, vissa tror, men de vill inte bli muslimer. De vägrar, det finns hinder. Det finns status, det ena och det andra som hindrar dem från att ta steget att bli muslimer. Och det här måste man vara medveten om. Ja. Han säger sen att han begav sig tillbaka till Mekka. Och där hade han ändå det här skyddet av Al-Mut'im, Ibn Adi, Ibn Nawfal, Ibn Abi Manaf.
Og profeten alaihissalam fortsatte ennå å kalle til Allah. Og en av de som ble muslimer, var Tufail ibn Amr al-Dawsi. Og denne mannen, profeten alaihissalam gjorde dua at han skulle få et mirakel. Så Allah gav honom ljus i ansiktet. Og da sier mannen, jeg er redd at mitt folk skal si, det her er muthla, gjerne en vanställning. Kanskje for at jeg har lämnat er en religion, gjerne at dyrka statyr, så har jeg fått det her i ansiktet. Gi meg istället et annet tecken. Så han fikk et tecken av at hans stav eller kjepp blev lysande på natten. Okej? Okay? Så, og hada, og derfor kallas han for Bidin Nur, mannen som bär på ljuset. Och Tufail kallade sitt folk till islam och vissa av dem blev muslimer. Och han var kvar i sin stad tills Allah subhanahu wa ta'ala lät profeten erövra Khaybar. Och då kom han dit med cirka 80 familjer. Jag tänkte läsa den här berättelsen om Tufail. För han, författaren, han nämnde den bara kort. Han säger bara att han blev muslim. Men hur blev han muslim? Och vem var Tufail? Den här mannen Tufail. Ibn Ishaq nämner i hans sirabok. Han säger då. Att Tufail berättar sin egen berättelse. Och han säger. Kuntu rajulan sha'iran. Jag var en man som var poet. Okej. Sayyidan fi qawmi. Och jag var en ledare i mitt folk. Dos är en stam som kommer från Abha. Den södra delen av den arabiska halvön. Okej? Okay? Och han var då en ledare över den här stammen. Okej? Okay? Han var en stor personlighet. Så han kommer till Mekka. Och jag går till två personer från Quraysh. Och de säger, ja Tufail, vi ser att du är en poet och du är en person som folk lyssnar på bland ditt folk. Och vi är rädd för dig att du ska drabbas av den här mannen. Att han kommer drabba dig med sitt tal. För hans tal är som magi. Akta dig för honom. Att det som drabbat oss ska drabba ditt folk. För han är en person som skiljer mellan en person och deras barn. En person och sin fru. Mellan en person och sin fader. Och han sa, wallahi, de fortsatte varna mig om honom och förbjuda mig från honom. Tills jag säger, jag kommer inte gå in i moskén tills jag har täppt igen mina öron. Den här mannen är farlig. Jag kan inte lyssna på honom. Den här Mohammed, han är livsfarlig. Okej? Och här, kolla hur de beskriver honom. Att Mohammed, alaihissalam, han är livsfarlig. Han är en trollkar. Han är det ena och det andra, kahin. Och han förtrollar folk och han splittrar mellan familjemedlemmar. Man och fru och son och far och så vidare. Och det här är sant. Profeten, alaihissalam, som englarna sa om honom i Bukhari, och Muhammadun fariqun bainan nas. Han splittrar mellan folk, men han splittrar mellan folk i sanning. Han splittrar mellan sanning och falskhet. Och det här ska muslimen inte heller vara rädd för. Att när man splittrar, det är inte bra, men om det är en splittring mellan att skilja på sanning och falskhet, då är det bra. För vi ska inte blanda vad som är rätt och fel, eller hur? Så det är inget fel med det. Så i alla fall, den här mannen tog fel. Lägger då bomull i öronen innan han går in i moskén för att skydda sig från att höra vad Mohammed säger, alaihi salatu wassalam. Så han gick fram då, faradawtu ila al-masjid. Så jag gick till moskén, alltså Kaaba. Och där såg jag Rasulullah alaihi salatu wassalam stå vid moskén. Så jag ställde mig nära honom och subhanallah wa aballah illa an yusmi'ni ba'd qawlihi. Men Allah ville inget annat än att jag skulle höra vissa av de saker han sa. Han hade bommen i öronen, men Allah ville ändå att han skulle höra det som han säger. فَقُلْتُ فِي نَفْسِ. Så jag säger till mig själv, wallahi. Wallahi, vad är det här för handikapp? Jag är en person som är stark. Jag kan skilja på vad som är bra och vad som är dåligt. Låt mig få höra på vad den här mannen säger. Om det är bra så kommer jag acceptera det. Och om det är dåligt så kommer jag hålla mig borta från det. Han säger, jag kan poesi. Jag är en vuxen man. Jag är en smart man, en klok man, en ledare bland mitt folk. Kan jag inte skilja på rätt och fel? Jag kan. Låt mig själv höra och avgöra. Och då så säger han. Så han tog bort den här bomullen i öronen.
Sedan hörde jag på det som profeten läste alaihi salatu salam. Och han sa då, فَلَمْ أَسْمَعَ كَلَامًا قَطْ أَحْسَنْ مِنْ كَلَامًا يَتَكَلَّمْ بِهِ. Jag har aldrig hört ett tal som kan liknas, som är vackrare än det som den här mannen läser. Direkt han blev tagen. Bara några verser. فَقُلْتُ فِي نَفْسِي يَا سُبْحَانَ اللَّهِ مَا سَمِعْتُكَ الْيَوْمْ لَفْضًا أَحْسَنْ مِنْهُ وَلَا أَجْمَلْ. Han säger, wallahi, subhanallah, jag har aldrig hört vackrare och finare tal än detta. Så jag väntade på Rasulullah a.s. tills han gick därifrån. Så jag följde efter honom och jag gick med honom in i hans hem. Och jag sa till honom, ja Muhammed, ditt folk kom till mig och de sa si och så om dig. Och han berättade den här smutskastningen som de sa. Och Allah subhanahu wa ta'ala ville att jag skulle höra det du har att säga. Och det som du säger har gått in i mitt hjärta att det är sanning. Och jag är en poet. Så hör vad jag säger för någonting. Så profeten alaihissalatu wassalam sa, okej, låt mig höra på din poesi. Och då så säger profeten alaihissalatu wassalam, wa ana aqul. Och jag säger, det här är det du säger. Lyssna på vad jag säger för någonting. Och då läste han a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq och kul a'udhu birabbin nas. De tre sista kapitlen från Koranen. Och sen så förklarade han islam för den här mannen. Och den här mannen säger då, fa wallahi ma sami'tu qawlan qat ahsan minhu. Jag har aldrig hört någonting vackrare än detta. Och jag har aldrig hört någonting rättvisare än detta. För aslamtu. Så jag blev muslim. Mashallah, han tog steget och blev muslim. Och när han blev muslim så fick Quraysh höra om det. Han blev muslim. Så de började hota honom och ville slå honom. Och då nämner han, jag är en ledare. Jag är en person med status i mitt folk. Och ni måste resa förbi mitt område. Ni behöver våran trygghet, våran garanti. Ja, om ni dödar mig, slår mig, mitt folk kommer ge sig på er. Ni kan inte resa tryggt längre. Så de lät honom vara. Så makten han hade, mashallah. Så vad hände för någonting? Han gick tillbaka till sitt folk och han skulle kalla dem till islam. Taib, han skulle kalla dem till islam. Han säger, folket, lyssna på mig. Så han fick då det här tecknet att Allah gav honom som ett ljus. Det lös i ansiktet här på natten. Men han tänkte, det här är för mycket. Folk kommer bli rädda och tänka, det här är någon sån här magi han har fått för att han har lämnat vår religion. Ge mig ett annat tecken. Och då fick han den här staven som lös i mörkret istället. Och alla kullihal, han begav sig till sitt folk och började kalla dem till islam. Men qaddar Allah, typ ingen accepterade. Väldigt få lyssnade på honom. Genom alla nästan förnekade islam. Så han begav sig tillbaka till profeten alaihi salatu wassalam. Och han säger, ja Rasulullah, de här människorna, de har förnekat, de har trotsat, de har förnekat dig som profet. Gör dua mot dem. Gör dua att Allah ska utplåna dem. Alltså, de är värdelösa igen. Och då vänder sig profeten alaihissalam mot Kaaba, mot Mekka och lyfter händerna. Och då tänker folk, alltså, nu är det kört. Den här stammen, de är borta igen. Och då så säger profeten alaihissalam, Allahumma ahdi dawsan wa ahdi bihin. Ja Allah, vägledde oss och låt dem komma till oss. Hämta dem till oss. Och han repeterar den här meningen. Ja, han gjorde inte dua mot dem, han gjorde dua för dem. Förstår ni? Återigen, hans rahma alaihi salatu wassalam. Och vad hände? Tufail gick tillbaka till sitt folk. Han fortsatte kalla dem till Allah. Och alhamdulillah, de blev muslimer. Alhamdulillah, de blev muslimer. Och de som han nämnde här kommer till honom efter att han gjort hijra till Medina och erövrat Khaybar. Så kommer de med cirka 80 familjer. Alltså väldigt många människor. Alhamdulillah. Och blir då från muslimerna, från sahaba radiyallahu anhu. Jag vill också här en tankeställare. Om man länkar det här till tidigare berättelser med Taif. För det finns här en liknelse. Och det är att profeten a.s. inte gjorde dua mot någon av dem. Eller hur? Ahlu Taif blev muslimer. Ahlu Dawz blev muslimer. Och Ahlu Dawz, det är inga små människor. Från Dawz kommer idag i arabiska halvön några av de kändaste stammarna som finns. Zahran och Al-Ghamidi.
Om ni åker till Saudiarabien, ni kommer se ibland så poliser och sånt, det står så här lapp. Jättemånga miljontals människor, de är Ramidi och de är Zahrani. Yani ibland de största qabailstammarna i Saudiarabien. Och de är vad? Muslimer. På grund av vem? Tufail. Subhanallah. Så en person ska aldrig underskatta och tänka vem är jag och varför ska jag gå och trötta ut med mitt folk och mitt folk är jobbiga och vilka är de? Jag kan göra andra saker. Jag kan själv flytta till Mekka och slippa all huvudvärk. Lä. Han åkte och kämpade med sitt folk och subhanallah. Kolla hur många som blev muslimer idag. Och inte bara, vet ni vem av sahaba som också är dawsi? Som har en jättestor fadl i denna umma. Vem? Abu Huraira al-Dawsi. Abdurrahman al-Dawsi. Blev också muslim, subhanallah. Och vem är han? Han är den som har narrerat mest hadither i den muslimska umman. Yani cirka 5000 hadither. Subhanallah. Så han är också en av de här goda frukterna av att de här människorna blev muslimer. Subhanallah. Och Tufail, han dog senare i slaget mot Musailimah al-Kadhdhab. Dog han som martyr. Och han hade sett i en sandrum att han skulle dö som martyr och att hans son också skulle dö som martyr. Vilket också skedde. Att han dog som martyr och sen dog också hans son som martyr. En annan person som också blev muslim under den här tiden, mellan hijra och vad heter det? Isra wa Mi'raj, vilket vi kommer att prata om nästa vecka, är Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn Khattab, den andra khalifan i islam, den näst bästa människan i denna umma eller i alla umma efter Allahs profeter, är Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Och Umar, han var en person som var väldigt fientlig mot islam och muslimer. Han var en av de värsta i Mekka i att förfölja muslimer. Han brukade binda fast muslimerna och yani hotar dem och försöka tvinga dem att lämna islam. Och han var väldigt stor och stark. Och folk var jätterädda för honom. Alltså han, och han var en person med hög status också. Så han hade alla, han hade status, han hade pengar och han hade den fysiska styrkan. Så han var otroligt jobbig mot muslimerna. Och vi nämnde ju kanske i förra lektionen det här med att det fanns en kvinna som hette Abdullah bint Abi Hathma. Och som då säger, låt oss fly till Habasha. Låt oss fly till Habasha. وقد ذهب عامر وهنس من عامر حد بيت سيباق بس آرندا وذهب عمر دن هاي كفينا وهم وضو فتفرندا إكي مسلم وهم بركد ففلي أس وذو سير عمر بارتني بباق نونستانس يا عبد الله وذو سير هون نعم والله بيير أس إباق فرون ده هالاندت تلت لاند فني har förföljt oss och ni har förtryckt oss tills Allah kommer att underlätta för oss. Yani vi flyr med våran för att kunna dyrka Allah subhanahu wa ta'ala borta från er, sådana som dig. Och då säger Umar sabbahakumullah, av sahibakumullah. Yani typ må Allah vara i era sällskap. Och det är dua. Och då säger den här kvinnan wa ra'aytu lahu riqqa lam akun araha. Jag såg en mjukhet och ödmjukhet i honom som jag aldrig tidigare har sett. Och sen gick Umar iväg. Och waqad hazanahu, och han blev ledsen av att vi skulle behöva lämna vår stad och fly med vår religion. Och då kommer Amr tillbaka och hon berättar då den här händelsen som har hänt. Och då säger Amr, yani, tror du att Umar ska bli muslim? Yani, tror du att Umar ska bli muslim? Hon säger nej. Och då säger han det här kända uttalandet: la yuslimu alladhi ra'aita hatta yuslimu himar al-khattab. Yani hans åsna blir muslim före honom. Han kommer inte bli muslim. Finns inte på kartan igen. Det är lika omöjligt att hans åsna blir muslim som att han blir muslim. Och yani, och han sa då yesen i, vad säger man, yani brist på hopp på att han skulle bli muslim på grund av den fiendskap hon såg från honom. Ja. Och profeten alaihi salatu wassalam brukade göra dua. Eller han gjorde dua och han sa att Allah skulle ge ära till islam antingen med Abu Jahl eller med Umar ibn Khattab. Så profeten alaihi salatu wassalam gjorde dua att en av de här två skulle bli muslimer.
Og Allah subhanahu wa ta'ala valgte Umar. Og en annen hadith, og Allah, Allahumma izz al-Islam, med en av de mest elskede personene til deg av de her to, Abu Jahl eller Umar. Og da ble Umar muslim, subhanallah. Og når han ble muslim, så slog også profeten honom på brystet, alaihissalatu wassalam, og han sa, og Allah tar bort ondskan från hans bröst, och han thabbathu bil iman, och stark iman i hans hjärta. Vilket mashallah han blev ett berg i iman i denna umma, subhanallah. Och det sägs också i vissa olika hadith om varför han blev muslim, hur han blev muslim, och vissa av dem är lite svaga, men det som verkar vara mest korrekt är att han efter den här händelsen var en dag vid Kaaba. Och han gick för att typ ge sig på profeten Muhammed alaihissalam. Och han kommer till honom när han står och ber och läser Koranen. Så han stannar upp och lyssnar. Lyssnar på Koranen. Och då tänker han för sig själv, det här är poesi. Och då läser profeten alaihissalam, hjälp mig här, wa ma huwa biqawli sha'ir. Det är versen. Och det är inte en poets uttalande. Omar tänker, inte att profeten ens vet att han är där. Han tänker att han är poet. Han tänker, wa ma huwa biqawli sha'ir. Qalilan. Lite. Ja, hur lite är det inte ni tror. Och då tänker Omar, okej, han är kahin. Han är en siare. Och då läser han, wa ma huwa biqahin. Wa la biqawli kahin. Och inte heller är han en siare. Subhanallah. Och det här gick in i Omars hjärta. En hur i hela världen är det här möjligt? Subhanallah. Så i alla kullihal, han blev mashallah muslim. Och som Abdullah ibn Mas'ud sen sa, فَكَانَ إِسْلَامُهُ عِزًّا لِلْإِسْلَامُ وَنُصْرًا لِلْمُسْلِمِينَ. Att hans islam blev en ära för muslimerna och en seger till muslimerna. Och Ibn Mas'ud sa, ma zilna izzatan, vi blev ärade och starka från det att Umar blev muslim. Och han sa, vi brukade inte be framför Kaaba tills Umar blev muslim. När han blev muslim slogs han mot Quraysh för att vi alla skulle kunna be framför Kaaba. Och det var också när han blev muslim, det var någon som sa typ, ah, det har blivit den här sabba, den här keffa religionen. Han sa, jag ska säga det till Quraysh som satt där i sina bås runt Kaaba. Så han gick ut och han säger, Umar har blivit den här keffa religionen. Då kommer Umar bakom och säger, du ljuger. Jag har inte blivit den här keffa religionen, jag har blivit muslim. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Och då ger de sig på honom och börjar försöka slå honom. Och han, mashallah, slåss och slåss. Yani, khalas, tills det ingen vågar ens ge sig på honom. Subhanallah. Så efter den där dagen, mashallah, muslimerna blev starka, ärofulla och vågade då be framför Kaaba utan att vara rädda för vad kuffar skulle göra. Så Umar radiyallahu anhu mashallah var då en av dem som stärkte islam. Och här finner ni subhanallah i de här berättelserna. Vad var det som påverkade Umar? Koran. Vad var det som påverkade Tufail? Koran. Jubair bin Mut'im, samma sak. När han gick runt Kaaba, han hör profeten alaihissalatu wassalam läsa surat at-Tur. Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Han sa, den här versen gick in i mitt hjärta, han blev muslim. Najashi, vad var det som fick honom att bli muslim? Koranen. Ja'far ibn Abi Talib läste surat Maryam och så vidare. Och det här visar på vikten av att använda Koranen när man gör da'wa. Vikten av att folk ska få höra Koranen. Koranen är det bästa och slå, bästa tillvägagångssättet och medlet i att kalla till Allah subhanahu wa ta'ala. Och säger Allah, fadhakkir bil Quran, påminn med Koranen. Och hatta yasma'u kalam Allah, icke-muslimerna, låt dem få höra Allahs tal. Så det är viktigt att exponera dem för Allahs tal. Och idag vi hör också berättelser på YouTube, många som konverterar till islam, varför? För att de läste Koranen, de hörde Koranen, de läste en översättning av Koranen och så vidare. Subhanallah. Vissa ibland det handlar om påståenden i Koranen, fakta, saker i Koranen. Alla de här sakerna får folk att bli muslimer. Så att Koranen är det viktigaste medlet i att kalla till Allah subhanahu wa ta'ala. Och vi kommer inshallah nästa vecka, om Allah underlättar, låta oss tala om al-Isra wal-Mi'raj, himlafärden.
Og det er en stor hendelse som behøver en egen forelesning, inshallah ta'ala. Barakallahu fikum. Og om noen har noen fråga, så får ni gjerne ta den. Hayakumullah. Ammar. Hey. Så. Men subhanallah, till och med folk som inte förstår den. Du säger man ska reflektera. Ibland det finns kuffar. De förstår inte ens vad de betyder, de gråter. Och självklart om man reflekterar, det är nästa steg igen. Subhanallah. Abbasin. Om man är inte muslim och vill bli muslim, är det någon lång process? Bör man gå utbildning? Vad behöver man göra om man skulle vilja bli muslim? Bör man duscha? Jag tror att det inte finns någon lättare religion att bli konverterad till än islam. Rätta mig om jag har fel. Jag tror inte det finns någon lättare religion att acceptera än islam. Det enda man måste göra för att bli muslim är att säga trosbekännelsen. Ashhadu an la ilaha illallah och ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Jag vittnar om att ingen har rätt att dyrkas förutom Allah och att Muhammad är hans profet. Det enda man behöver säga. Sen är man muslim. Alhamdulillah. Och det är rekommenderat att duscha efteråt. Men det är inte ens ett villkor. Förstår ni? Utan det viktigaste är att man tror på innebörden av denna trosbekännelse. Och att man sen yttrar den. Då alhamdulillah är man inkluderad i denna vackra och fina och sanna religion. Som kommer att ge en ett evigt paradis i nästa liv. Amin. Känner du någon som vill bli muslim eller? Nej, bara fel. Det är bra att veta. Ja, alhamdulillah.